Tjena. Tja Carola. Har du redan varit och filmat? Nej. Vad tog du min kaffe iväg? Kajsa, får jag se, visa hur snygg du har blivit? Ja. Det värsta vidvinkeln med det är hiphop. Ja, vi behöver en sån liten rund lampa bara på. Så, så att vi har hela skiten. Extrem medvinkel, fan. Det är nästan fisheye.